Hej som får tillsammans och varmt välkomna tillbaka till en ny true crime video. Jag hoppas att ni alla har en underbar dag och att ni är taggade på att få höra om dagens fall. Idag så ska jag prata om ett fall som faktiskt har varit väldigt efterfrågat ifrån er. Jag har fått förfrågningar om att täcka det här fallet ända sedan jag började med true crime. Så med det sagt så tycker jag att vi hoppar in i dagens fall. Så i dagens video ska jag berätta om Skylar Nees och vad som hände henne. Så Skylar föddes den 10 februari år 1996. Och hon växte upp tillsammans med sina två föräldrar Mary och Dave Nees. Och Skylar var Mary och Daves enda barn. Hon var ett ensam barn och hon var väldigt nära med både sina föräldrar. De älskade henne från sekunden som hon kom ut och hon var faktiskt en väldigt enkel unge att ha att göra med. Hon lyssnade på sina föräldrar, hon var inte bråkig utan hon var bara en väldigt energisk och glad liten flicka. Hon älskade djur och hon älskade att leka utomhus och hon var väldigt snäll mot hennes föräldrar och alla de andra barnen som kom i närhet med henne. Så med den lilla bakgrunden kan ni ju se att Skylar var en väldigt snäll flicka och barn och hon var också väldigt snäll sen när hon kom upp mot tonåren. Skylar bodde i en stad som heter Star City i West Virginia och där bodde hon med sina två föräldrar och när hon började i andra klass så träffade hon en tjej vid namn Sheila. Och Sheila var också ett ensam barn. Hennes föräldrar hade dock separerat och skilt sig. Så Sheila hade inte en stadig familjegrund eller vad man ska säga. Så därför brukade Sheila alltid vara över hos Nees-familjen. Eftersom att de var väldigt nära och de tog in Sheila som om hon var deras egna dotter. Och Sheila och Skylar var mer som systrar än som kompisar. Så i alla fall, de träffades i andra klass och de var bästa vänner ända upp till när dagens fall utspelar sig, vilket är när de var i high school. Skylar var ju en väldigt snäll och väldigt duktig elev och hon lyckades väldigt bra i high school, hon fick väldigt bra betyg. Sheila å andra sidan var lite mer vild och lite mer rebellisk, men det stoppade inte dem, de var fortfarande allra bästa vänner och under deras andra år på high school, deras sophomore year, så tog de in en tredje tjej till deras lilla grupp. Och den tredje tjejen var en tjej vid namn Rachel, så nu hade de utökat sig till en trio, vilket vi alla vet kan vara lite svårt. Jag minns väldigt tydligt när jag var yngre så hade jag också två bästa vänner, det var så jag växte upp. Flera gånger så var jag alltid i en trio med två andra tjejer. Och jag minns att det alltid var någon som kände sig utanför. Jag vet att jag kände mig utanför flera gånger. Men att det var olika hela tiden. Det var alltid en av tjejerna i trion som kände sig utanför. Vilket jag tror att idag så är jag mycket bättre på sånt. Jag gillar att hänga tre nu. Men det är fortfarande liksom lite trauma kvar när det kommer till trios. Det är inte någonting som jag strävar efter. Så att säga. Men nog om mitt trauma, nu så går vi tillbaka till berättelsen. Så de börjar hänga tre och de blir väldigt, väldigt tajta väldigt snabbt. Från det att de, Skylar och Sheila alltid har varit två, så tog de in Rachel och Rachel blev liksom bästis, bästis, bästis med båda tjejerna direkt. Så som jag nämnde brukar ju alltid någon känna sig utanför och det var det som hände med den här trion också till slut. Och jag tror att ni kan gissa vem det var som vart utanför. Nämligen dagens huvudperson, Skylar, var den som blev utanför oftast, nästan alltid när det kom till den här trion. Vilket såklart inte är en rolig känsla. Och under den här tiden, 2012, som fallet utspelar sig, så var Twitter väldigt populärt. Jag antar att det fortfarande är det, men speciellt under den här tiden. Så alla tjejer twittrade väldigt mycket, men Skylar twittrade speciellt då nu när hon kände sig utanför. Så twittrade hon typ lite hintar mot Sheila och Rachel. Liksom, åh, alla runt omkring mig är snakes. Tror ni inte att jag ser vad ni håller på med? Såna där saker, jag kan klippa in några av hennes twits här. Och den 4 juli år 2012 så var Skylar ensam hemma. Det här var på sommaren. Och hon var hemma medan Rachel och Sheila var tillsammans och hängde. Och Skylar mådde väldigt dåligt för att hon såg att de hade jättekul. De la ut massa bilder samtidigt som hon inte hade blivit inbjuden av sina två bästa vänner. Dagen efter det att hon inte hade blivit inbjuden till
att hänga så hade hon ett jobbskift på en snabbmatsrestaurang i USA som heter Wendy's. Och efter det att hon kom hem från jobbskiftet så var det ganska sent på kvällen. Så hon gick in i sitt hus och sa godnatt till sina föräldrar. Och sen så gick hon upp till sitt rum. Men hon gick inte och la sig, utan hon hade planerat på att smyga ut den här kvällen tillsammans med Rachel och Sheila. Så jag antar att de hade bestämt sig för att bjuda in Skyler den här gången. Det är i alla fall det verkar som. Så vid 12:30 på kvällen börjar hon planera sin flykt. Så hon öppnar fönstret, tar en liten pall och ställer den typ utanför fönstret. Och sen så hoppar hon ner från fönstret och smiter ut. Och lite längre ner på gatan så väntar Rachel och Sheila i en bil där de hämtar upp Skyler. Och sen så är de på sin väg till en annan destination. Man ser på övervakningskamerorna på Skylers lägenhetskomplex, för de har kameror, så där ser man när Skyler lämnar lägenheten och hoppar in i bilen med Rachel och Sheila. Så det de skulle göra, varför de ens smög ut från första början, var för att de skulle åka till ett ställe och röka weed eller marijuana. Och det här kunde de ju inte göra mitt på ljusa dagen, för att de bodde i ett väldigt religiöst strikt samhälle där det inte var okej att röka på, och det var säkert olagligt också. Så de skulle åka till en annan stad där de skulle röka. Och det här var någonting som de hade börjat göra mer och mer på sistone. Det var framförallt Sheila och Rachel, framförallt Sheila för att hon var den mest rebelliska av dem, som pushade för att de skulle göra det här. Men Skyler tyckte också att det var väldigt kul att rebella lite mot sina föräldrar och så vidare. Men något som är värt att nämna är att Skyler hade några andra kompisar utöver Sheila och Rachel. Och alla hennes andra kompisar hatade Sheila och Rachel, men mest Sheila. Och de tyckte inte heller om den Skyler blev när hon hängde med Sheila, eftersom att hon ofta tog efter det Sheila sa och hur Sheila betedde sig, vilket inte var önskvärt hos andra kompisar. Så i alla fall, dagen efter det att de smög ut så vaknade Skylers föräldrar som vanligt, och hennes pappa vaknade och åkte till jobbet. Han visste att Skyler hade ett jobbpass den dagen. Han såg inte henne på morgonen, men han tänkte att hon kanske bara tog lite sovmorgon eftersom att hon skulle jobba hela dagen sen. Så efter det att han har varit på jobbet hela dagen åker han hem till huset och blir lite förvånad när han inte ser Skyler hemma, för att det var precis innan hennes jobbpass skulle börja och hon var inte någonstans i lägenheten. Så han går till hennes rum, knackar på dörren, har inget svar. Han börjar rycka i handtaget och dörren är låst, vilket var väldigt konstigt just eftersom att det var mitt på ljusa dagen. Hon kanske låste ibland om kvällarna, men inte mitt på ljusa dagen. Så han börjar ropa efter henne igen och får absolut inget svar. Och då så blir han väldigt orolig, så han går runt och går fram till fönstret, utanför fönstret. Och det är då han ser den här stolen eller pallen som Skyler hade ställt upp för att hon skulle kunna smyga ut. Så det här gjorde honom väldigt orolig. Nu fattar ju han att hon har smygit ut genom fönstret, och eftersom att han inte hade sett henne den morgonen så börjar han fatta att hon nog hade smitit ut kvällen innan utan att någon hade märkt det. Dave ringer till Skylers kompisar Rachel och Sheila och frågar om de har någon aning om var Skyler är, för han får inte tag på henne eller hennes telefon eller någonting. Och de säger att de hade pratat med henne kvällen innan, men att de inte visste vart hon var just nu och att de inte hade hört från henne den dagen. Så det här gör ju honom bara mer och mer orolig, men han tänker att han ska vänta och se om hon dyker upp till sitt jobbpass. Hon kanske sovit någon annanstans eller var ute på något ärende och han kunde inte få tag på henne. Men han visste att hon var väldigt, väldigt ansvarsfull, och det hade aldrig skett att hon inte hade dykt upp till jobbet, för att hon brydde sig väldigt mycket om sitt jobb och som sagt var väldigt ansvarsfull. Så han väntar lite, men när hennes jobbpass rullar runt hörnet så får han ett samtal från hennes jobb, hennes översta chef, som säger att hon inte hade dykt upp till sitt skift och frågar om pappan vet vart Skyler är och om hon planerar på att komma till jobbet. Så efter att han får höra det här så ringer han direkt till polisen och även till sin fru, för nu förstår han att Skyler är försvunnen.
Så det är då den 16-åriga Skyler blir anmäld som försvunnen. Så lite senare samma dag kommer Sheila och Sheilas mamma över till Dave och Mary för att försöka hjälpa dem hitta spår efter Skyler. De kollar i Skylers rum för att se om det finns några ledtrådar på vart Skyler kan ha tagit vägen. Och det är också då som polisen börjar kolla på alla spår och allting som har med Skyler att göra och som kan leda dem till Skyler. Och det är då de ser på övervakningskamerorna att Skyler hade smitit ut från huset vid 12:30 på kvällen. Men däremot så tror de att hon hade rymt eftersom att de bara ser henne hoppa in i en bil och de ser inte vems bil det är, om det är någon annan i bilen. Allt är väldigt suddigt på den här övervakningsfilmen. Så polisen börjar säga till Dave och Mary att de bara tror att Skyler hade rymt hemifrån. Men de kände ju sin dotter och visste att hon absolut inte bara skulle rymma hemifrån. Sådär. Hon hade väldigt mycket som gick bra för henne i livet. Hon hade sina två bästa kompisar, hon hade en familj, hon hade en skola, hon hade ett jobb. Hon skulle inte bara rymma hemifrån. Polisen gjorde tyvärr inte tillräckligt, så Dave och Mary gick ut och började skriva ut bilder på Skyler och satte upp dem överallt i hela området för att försöka få så mycket ögon på Skyler som möjligt. Men efter ett tag så börjar detektiverna faktiskt se det här mer som en försvunnen person och inte som någon som har rymt, eftersom att de inser att Skyler är väldigt ung, hon var bara 16 och de har inte hört någonting från Skyler. Och när de kollar lite mer in på hur Skyler var, vem hon var som person, så insåg de att hon kanske inte riktigt passade in profilen till den tjejen som hade rymt hemifrån. Sheila däremot hade till exempel passat in en profil som hade rymt hemifrån. Det är också under den här perioden som Sheila ringer till Skylers föräldrar varenda dag och gråter för att hon är så ledsen att hennes bästa vän är försvunnen. Hon kommer över hela tiden och försöker hjälpa föräldrarna hitta Skyler. Äntligen börjar utredningen gå framåt och det är då som detektiverna lyckas inse att den här bilen på övervakningskameran är Sheilas bil. Och det är då de fattar att Sheila och Rachel hade varit med Skyler sista kvällen innan det att hon hade försvunnit. Så de tar in Sheila och Rachel på ett litet förhör eller en intervju. Problemet var dock att Rachel var bortrest under den här perioden, så detektiver pratade med henne på telefonen, vilket såklart inte ger så mycket information. De kunde inte se hennes ansiktsuttryck och så vidare, de kunde bara höra henne, men de tyckte att hon verkade ganska obrydd och som att hon bara ville få samtalet att gå över. Sheila däremot höll ju på att gråta hur mycket som helst framför Skylers föräldrar och kom hem till dem och bara satt och grät. Men när detektiverna intervjuade henne så tyckte detektiverna direkt att de fick en ganska dålig känsla utav Sheila. De tyckte att hon verkade narcissistisk och väldigt egocentrerad och det verkade som att hon bara brydde sig om sig själv och hur hon själv framstod. Och en annan väldigt red flagg som detektiven märkte var att Sheilas och Rachels historia var den exakt samma. På pricken den exakt samma. Som om de hade tränat på vad de skulle säga, de hade skrivit upp ett manus och övat inför det att de skulle bli intervjuade. Detektiver började också kolla in mer på Skylers privatliv och det var då de hittade Skylers privata dagbok, vilket lite sass att de kollar i den, men jag förstår varför de skulle kolla i den. Det kunde ju såklart ge lite ledtrådar. Och i den här dagboken så ser de att Skyler hade skrivit väldigt mycket om Sheila och specifikt om Sheilas sexliv. För det verkade som att Sheila fick till det ganska rejält och det här var någonting som Skyler var väldigt imponerad utav, så hon skrev i väldigt mycket detalj om hennes bästa kompis sexliv. Och hon berättar också om en händelse då Skyler, Rachel och Sheila hade haft en sleepover hemma hos en av tjejerna. Och sen så hade de fått tag på någon vin på något sätt och blivit lite fulla. Och sen så hade Rachel och Sheila börjat hångla väldigt grovt framför Skyler. Och det här var någonting som gjorde Skyler lite obekväm, men hon sa att hon absolut stödjer att de hånglade och om de är bisexuella och vill
explore liksom andra saker, men hon var bara lite obekväm av att de började göra det framför henne, vilket jag fattar. Jag vet inte hur jag hade känt om mina två bästa tjejkompisar bara hade börjat hångla framför mig. Det är väl alltid lite obekvämt att vara den tredje som är utanför. Detektiver förstår vid det här laget att de måste börja kolla in lite mer på Rachel och Sheila, så det är då de konfiskerar, är det ett ord? Hoppas det. De tar i alla fall in alla Rachel och Sheilas elektronikprodukter för att söka igenom. Och det är då de märker att deras telefoner hade plingat i det här området, ni vet, i den här andra staden i en skog, samma kväll som Skyler då försvann. Och Skyler är ju borta och Skylers telefon är också borta. Men de ser att Sheila och Rachels telefoner plingar i en skog. Så de fattar ju nu att tjejerna har ljugit, eftersom att tjejerna har sagt till polisen att de inte hade någon aning om vart Skyler kunde vara. Men nu ser de att de i alla fall hade varit ute i en skog kvällen som hon försvann. Också såklart att Skyler hade hoppat in i bilen som de troligtvis åkte till den här skogen med. Så de börjar bli lite hårdare mot tjejerna och frågar varför de har ljugit och vad det är frågan om. Och det är då som en av tjejerna ändrar sin historia och säger att Skyler och de var ute i en skog och rökte gräs. Och sen så hade bara Skyler börjat springa iväg ut i skogen och de kunde inte hitta henne, så de bara åkte hem. Så en av tjejerna ändrade ju sin historia och sa det här. Och när de frågade den andra tjejen så ändrade hon också sin historia direkt. Så ni märker ju vad det är som sker här. Detektiverna bestämde sig för att göra ett lögndetektortest på båda tjejerna. Och Sheila var den som gjorde det först och hon total failade testet. Vilket lögndetektortest säger inte om någon är skyldig eller inte, men det är absolut lite telling om någon total failar. När det var dags för Rachel att göra sitt test så ville hon verkligen inte göra det, men hon var ju tvungen. Så på vägen till polisstationen där hon skulle göra testet får hon värsta psykbrytet i bilen och hoppar ut ur en rullandes bil. Rachel börjar också totalt flippa ur. Hon börjar bråka mycket mer med sina föräldrar. Hon är bara väldigt on edge och börjar hota sina föräldrar om att hon ska ta livet av sig och massa saker som bara kommer från out of nowhere, för hon hade aldrig visat på det här beteendet innan. Hon får också utbrott typ varenda dag, så till slut får Rachels föräldrar nog och ringer faktiskt polisen på Rachel, eftersom att Rachel säger att hon ska hoppa ut genom fönstret och göra alla de här sakerna. Så Rachel tas in på ett mentalsjukhus där hon är i ett par dagar, men efter typ 4-5 dagar så blir hon släppt. Och det är då som hennes föräldrar tar henne till deras advokat. Och hon pratar med advokaten och det här ser detektiverna som ett guldtillfälle, för de märker att någonting är väldigt, väldigt off och fel med Rachel och Sheila. De för sig väldigt konstigt och det känns verkligen som att de döljer någonting. Och precis så var ju de med Skyler den sista kvällen innan hon försvann. Så om det är någon som kan ge dem några svar på vad som hände med Skyler så är det ju Sheila och Rachel. Så efter det att Rachel tas till sin advokat så tar de också henne till polisstationen för att prata med detektiverna ännu en gång. Och när hon pratar med detektiverna den här gången så avslöjar hon allt. Och hon säger väldigt enkelt att hon och Sheila knivhögg Skyler till döds. Hon bara säger det som om det vore ingenting. Även fast de har byggt upp hela den här historien om att de inte hade någonting mer att göra, att de inte hade någon aning om vart de tog vägen och att de var i skogen och sen så sprang Skyler iväg. Och nu så berättar hon att hon och Sheila, Skylers bästa kompisar, knivhögg henne till döds. Hallå? Och det här var ju absolut inte vad detektiver trodde. Detektiver trodde absolut att de var involverade i Skylers försvinnande, men de trodde att de alla hade rökt och gjort andra droger och att typ Skyler hade överdoserat. Och att Kina var rädda att de skulle få problem om de hade ringt polisen. Och att de typ lämnade henne i skogen eller såg henne dö och sen bara lämnade henne. Det var det detektiverna var förberedda på att de skulle få höra. De trodde inte att tjejerna skulle ha dödat Skyler. Så självklart frågar ju detektiverna varför de bestämde sig för att döda Skyler. Och då säger Rachel att de bara inte tyckte om Skyler. Ja, så enkelt. Enda anledningen, nej, vi tyckte bara inte om henne.
när de kommer in till den här andra staden så åker de in i en skog mitt i natten, vilket är väldigt obehagligt. Där det knappt finns några lysen eller någonting. Men de hade varit på den här platsen innan, så det var inte helt out of the ordinary. De brukade tydligen sitta i en skog och röka på om nätterna. Låter verkligen som någonting från en skräckfilm. Så när de kommer fram till platsen så går tjejerna ut ur bilen och ska sätta sig någonstans i skogen för att börja göra det de kom dit för. Men innan de kommit fram till deras rökplats så kommer Skyler på att hon hade glömt tändaren i bilen. Vilket såklart inte går. Så hon börjar gå tillbaka till bilen för att hämta tändaren. Och när hon går sin väg tillbaka mot bilen så hör hon Sheila och Rachel säga 1, 2, 3. Och det som sedan händer är att Rachel och Sheila slänger sig på Skyler och börjar knivhugga henne som två galningar. Ni hörde rätt. Hennes två allra bästa kompisar räknar till 3, hoppar på henne och börjar knivhugga henne mitt ute i skogen. Skyler försökte ju självklart springa iväg och putta undan tjejerna när hon blev knivhuggen, men hon hade blivit knivhuggen i knät, vilket gjorde det väldigt svårt för henne att springa. Och sammanlagt så blev hon knivhuggen över 50 gånger. Det här är så hemskt, men Skylers sista ord var why? Varför gör ni det här mot mig? Hennes två bästa vänner, de hon brydde sig mest om i världen, bestämde sig för att ta hennes liv. Så efter det att Skyler hade dött framför dem så tog de en skyffel som de hade i bilen, för det här var ju väldigt planerat. De hade tagit med sig kläder, ett rent ombyte, och de dumpade sina gamla blodiga kläder i en liten sjö. De börjar försöka gräva en liten grop som de kan lägga Skyler i, men de märker att jorden är alldeles för hård och det gick liksom inte att gräva i jorden med skiffen. Så det är då de bara lägger henne vid ett träd och lägger lite jord på henne. Efter det så lämnar de hennes kropp och hoppar in i bilen och åker hem som om ingenting hade hänt. Tjejerna kom hem dagen efter klockan 6 på morgonen och bara fortsätter med sina liv som om ingenting hade hänt. Sheila åker hem till Skylers föräldrar, sitter och gråter på Skylers säng och håller på och kramar om Skylers mamma som om de båda sörjer Skyler. Meanwhile så sitter mamman och kramar hennes dotters mördare. Förstår ni hur sjukt det här beteendet är? Alltså verkligen psykopati. Så med tanke på att Rachel avslöjade det här till detektiverna så började de ta fram en plea deal för henne, för att utan hennes erkännande så är det inte säkert att de någonsin hade fått reda på vad det var som hände med Skyler, eftersom att de faktiskt hade täckt sina spår ganska bra. Men när de får höra det här så söker de igenom Sheilas bil där de hittar en massa blod. Rachel berättar var de begravde Skylers kropp, så de åker dit och hittar Skylers kropp. Så på grund av det att Rachel berättade allt det här för detektiverna och på något sätt ändå hjälpte dem i utredningen, så fick hon 30 år i fängelse. Det var det som var hennes plea deal. Hon dömdes för mord i den andra graden. Så hon ska få 30 år, men hon kan också få bli frikänd tidigare. Sheila arresteras ju också och blir åtalad för mord i första graden och kidnappning. Och i januari år 2014 så börjar Sheilas rättegång, och efter rättegången så döms hon till livstidsfängelse. Men med mercy, så hon kan också få komma ut tidigare, vilket jag absolut inte hoppas händer. Men det är så sjukt, för att Sheila var den som hade varit absolut närmast med Skyler, den som hade känt Skyler sen andra klass, sen de gick i tvåan. Och Sheila var den som verkar ha pushat mest för det här mordet. Sheila brydde sig absolut inte under rättegången. Hon grät inte en tår när det handlade om någonting som hade med Skyler att göra. Hon brydde sig bara om när hon hörde sitt egna namn och vad som skulle hända henne i rättegången. Hon är verkligen en psykopat. Och Rachel däremot grät genom hela rättegången, och jag kan ändå se att hon verkar må dåligt och verkligen ha ånger för det hon har gjort mot Skyler och Skylers familj och hennes egna familj. Hon har ju förstört sitt egna liv obviously genom att döda en annan människa. Till denna dag sitter båda tjejerna i fängelse, men som sagt så kan båda två komma ut tidigare, vilket jag absolut inte hoppas. Jag tycker att de förtjänar att sitta där. Rachel
kanske jag tycker kan få komma ut lite tidigare, men då tycker jag att hon ska ha växt väldigt mycket som person. Och i slutet av dagen tycker jag det beror på vad Skylers föräldrar vill, och deras önskan tycker jag är den som är den absolut viktigaste. Men mina kära vänner, det här är allting för dagens fall. Väldigt, väldigt sjukt fall. Just eftersom att det var 2 16-åringar som bestämde sig för att döda sin 3:e 16-åriga bästa kompis. Sinnessjukt. Men jag hoppas att ni gillade dagens fall. Glöm inte att ge den här videon en tumme upp och prenumerera om ni inte redan gör det. Så får ni ha en jättebra dag tills vi ses snart igen i min nästa video.